Nu kör vi igång. Happy Wheels. Ja, nu spelar vi lite Happy Wheels. Happy Wheels är en av de bästa spelen. Jag älskar bara Happy Wheels. Man får inte göra några reklamer. Men vi måste genomföra företaget. Och det har vi gjort, men vi hoppar över annonsen. Och nu så börjar det. Förlåt om min hand kommer vara i vägen lite. Men nu håller jag på att ladda. Så kan vi väl. En play. Hoppas jag får jultomten. Hoppas jag får jultomten. Pratar du med dig själv eller vad var det? Jag pratar med mig själv. Jag håller på att filma. Och ni ser ju redan vad som hände. Men det här är sist. Men nu är vi klara med Happy Wheels. Jag ska ge den betyg. Såklart att jag ger den 5 betyg. 5 stjärnor. Men ses nästa gång i